snart hon kommer precis innan skolan börjar. Ja. Precis innan skolan börjar. Så stod hon typ 3 veckor i ett av dem. Ja, det är nästan precis. Så vi åkte utomlands där sen. Ja, det kan jag. Så vi var ju typ en vecka eller något. 2 veckor sedan. Jag tänker redan där. Ja. Hon kan inte göra det där, för då är det kört. Hon måste göra det. Och hon vet ju att han inte har egen banan. Leo. Ja. Ja. Nej, det tror jag inte. Lyckan tror inte att han inte, men det tror inte jag. Nej, jag tror att han helt enkelt behöver bygga sin muskler. Han, en del hästar kräver lite. En del kräver jättemycket. Jag har aldrig kollat det.